Kubbhång eller inte, nu är det kubbhång som levererar, helt enkelt. De som sitter i mungipan på den här bergetan är världens bästa bergetan. Kubbhång. Kubbhång levererar igen. Det, han har inte krokat någonting, det är inte räka. Nej, fälla inte på någonting. Kolla, ta fram den här förbannade hoven då kanske. Ja, då kan vara det. Ser den där stora då? Nej, han är där stor. Jo, men det är han inte på. Nej. Ja. Är då ingen grövre fisk? Nej, det finns ingen grövre fisk. Ja. Det här är i alla fall ingen marulk. Det är en stor jävla. Det är en marulk. Tidningssynan, fattar ni? Ja, alltså, det har ju mycket gröv ut ur den fälla, så här kan gått det där bara en kilo. Titta vad den drasar mot tiden var då. Den där var inte liten. Den så... Så för kanerna skulle man.
skulle ha på kolla om det räcker.